Start. Rider is ready. Watch the gate. Starten går. Fram mot spets i mitt första. Hör han ser ut som det är Carl. Han har ryckt upp en halv cykel. Före Marcus. På tredje plats har vi tillbaka. Före Luka Robin. Och Miranda tror jag. På tredje rakan faller Carl i ledning. På tredje tillbaka. Han har tagit en betydande ledning in på målet. Bra Carl! Nice! Nice Carl! Du måste vara med! Ja!